Hallå där alla podcastälskare, nu är det fredag och jag har lyssnat på Alex och Sigrids podcast. Jag har legat sjuk i sängen, det enda som har piggat upp mig har varit deras podcast. Därför tänkte jag tillägna en låt till dem och till podcasten här nu, idag. Jag gör en swing så att jag inte somnar själv här, okej? Trevlig fredag allihop. Ha det gott. Hej.